Vi är tillbaka och vi har massor med bra WCW-brottning och självklart två Frankfighter. Bruno, vad har vi på gång idag? Ja, idag har vi massvis med bra brottning på menyn. Vi har Johnny B. Badd. Och vi har The Patriot. Och ska vi se debuten av Terra Rising. Och jätten som är vig, Vader. Och så TV Championship match mellan Brian Pillman och Lord Steven Regal. Och som jag sa, två Frankfighter. Frank i studion igen, välkommen. Tack, kul att vara tillbaka. Känns det? Du, jag vill säga en sak här. Jag menar, det är mycket risker med brottningen och när du kom för en vecka sen kom upp från Hamburg så det hände ju mycket på den turnén. Ja, Cactus Jack då, som inte ni har fått se ännu då, men det kommer du få se. Han förlorade ena örat. Och det går tydligen inte att se tillbaka det. Nej, det gick inte. Det var konstigt om man har silikonpattar och grejer, men inga öron kan de få. Men de kan trockla på ett öra där. Ja, jag tror det blir kosmetiskt då. Men... Ja. Och Ron Simmons, han blev av med sin biceps, eller den hoppade upp. Och en domare då bröt knät för Vader som väger 204 kilo och landade på domaren. Så att det här är ju inte helt utan risker. Det där var ju oavsiktliga grejer, men det är stora risker. Och det var ju bara ett par månader sedan en lirare mula också. Ja, jo. Jag lärde Cameron då i Tyskland och det är otäckt. Men grejen är folk ska veta att det här är alltså inte helt riskfritt. Nej. Men det är därför man får betalt också. Och dessutom, du har ont i knät, du har åkt på en riktig bula där. Och det är mycket man landar på armbågar, knä får vätskeutskjutningar. Ja, jag har ett jättesvullet knä just nu och jag håller på och ska dränera det. Men det är en vecka. Två veckor så är jag tillbaka. Vi ska ta en liten titt på den här presskonferensen som vi hade på min restaurang Broncos Bar i Stockholm, där Frank slutligen fick sitt kontrakt med WCW. Frank, vem är det här? Det är Erik Bischoff. Och där har vi den kände Frank Andersson och den ökände herr Dahlgren. Och där hade vi hade mycket journalister, bra. Tyvärr så hade Expressen redan skrivit sin artikel klar innan de kom dit. Men nu har jag arrangerat, där har vi alltså treenigheten TV3, Frank och WCW. Härlig grej. Frank, jag har ordnat nu så att jag är Expressens journalist här. Han ska få gå en match med dig. När vi kommer till Stockholm nästa gång. Och då vill jag visa att du, riskerna för wrestling, för jag vill ha dödlig utgång i den fighten. Går det ordna dig? Ja, det vet jag inte, men det tråkiga det var ju att han skrev ju inte ett ord vad som sades på presskonferensen. Han hade ju sin egen uppfattning. Han ställde inga frågor ens en gång. Nej. Och det tycker jag är dålig journalistik. Men tillbaka till brottningen. Okej. Bruno, vad har vi idag? Ja, vi har mycket bra matcher. Och just det är intressant att få se Vader idag. Ja. Vi ska börja med den här som vi såg senast veckan, som är intressant. Han ser ut som fan, men han är bra. Johnny B. Badd. Så jag tror du snackar om mig. Ja, okej. Johnny B. Badd, ja. Och sen har vi en titelfight också. Ja, givetvis. TV Championship. Men han, det är alltså Lord Steven Regal från England då. Som är champion. Och är badding. Och bad guy, ja. Och sätter titeln på spel mot Brian Pillman. Hör du, vi ska gå igenom här också. Hur många bälten finns då? Vad heter de här bälten? Det finns hur många bälten som helst nästan. Aha. Vi har TV Champion. Ja. Det är ungefär som Intercontinental Champion i WWE. Och så har de dessutom ett liknande bälte, US Champion. Det är ungefär lika mycket värderat. Ja. Sen har de en världsmästare. Och så har de tag team världsmästare. Sen har Rick Rude ett eget bälte också som var före detta NWA-världsmästarbältet. Men det är på väg bort nu så jag vet inte vad som händer med det. Och hur många main events? Det är lite fler mainer. De har 7 main events hade de i fjol. Jag vet inte hur många de planerat i år men det ligger nog en 5-6 stycken blir det säkerligen. Och Frankan, bälten. När tror du det kan bli aktuellt att prata om ett år eller ett halvår eller fler? Ja, ett halvår. Jag har ju fått utmaningen från Stunning Steve Austin då redan och även från Lord Steven Regal. Alltså de har fått utmaningar till det. Ja, men det är ju frågan snabbt och Erik vill släppa fram mig, men räknar med ett halvår. Men vad jag tycker är intressant här, det är Bischoffs plan. Vi snackar ihop om att sätta upp ett skandinaviskt bälte och sätta upp ett Europamästerskapsbälte. Ja, men det är ju inte så dumt när det det är ju några stycken europeer inne nu och fler på väg in, så att det är ju ganska realistiskt. Ja. Och vi ska gå över till arenan. Men jag ska nämna det att det finns intressanta grejer där också med att när vi vill ha en europeisk mästare och ett Europalag så kan vi få Europa mot USA. Matcher i Europa och matcher i USA.
Ja, yeah, då är det dags för Franks tredje fight. Han möter en gubbe som är tuff, Sergeant Buddy Lee Parker. Och det här ska vara en hårding, Brun. Ja, det ska vara en hårding, men jag vet inte speciellt mycket om honom. Nej, men vi har i alla fall hört talas om att det är en vältränad och stark kille. Det är ingen lik, ingen sån här chokladpudding. Nej, men vi har ju sett Frank imponera i två matcher innan här nu, så att Buddy Lee Parker ska nog ändå inte vara något större problem för honom. Det är riktigt ras. Man får slita av sig den där sheriffstjärnan, det kan vara skadligt. Verkar inte vara riktigt poppis bland publiken. Som Frank har sagt själv förut, han hinner inte med så... Det är inte tid för så mycket agerande i ringen, utan det är, han vill visa upp sin bra brottning för publiken. Och jag kan mycket väl tänka mig att de har blivit imponerade, för att det har varit fina kast han har visat upp. Oj, vilken explosion av kast. Och där rullar han upp gubben direkt, det är klart! Han är stark, Buddy Lee Parker. Det är en riktig stubbit. Räkna till två. Han kan jobba enormt. Men där är han med spiran på repet. Då måste han lösa greppet. Då måste han släppa honom, ja. Ni kanske såg i början att Frank försökte vara schysst och skaka hand, men det slog han bara bort. Han har fastnat i ett ryck. Vad är det där för grepp? Headlock? Något headlock, ja. Det är en rasig gubbe det där. Kompakt gubbe. Frank. Och så en hammerlock ifrån Frank här. Men det han reversade den, va? Den är omvänd, ja. Han sitter taskigt till där, Frank. Oj! Runt honom där. Ja, snyggt! Ett höftkast. Det är höftsving, nacksvingskombination. Och direkt upp ett armlås där. Han får inte kastas in i för mycket närkamp. Precis när jag säger det så åker han på en armbågen igen. Här, det här har Frank sitt favoritgrepp från amatörtiden. Här ska han slå bakåt. Yeah! Ja, det är mycket snyggt. Oj, vilken höjd. Det där har jag sett massor med gånger han kopplade från amatörtiden. Och de åker med även om de var ryska världsmästare. Och den starke, tuffe Buddy Lee Parker åkte med. Han nyper hårt där. Och nu får han inte gå in i närkamp. På med en armbåge igen. En doja i skrivet. Onödigt. Som... Ja, precis. Oj, en doja i face där. Han har ju ritövla liran. Det är rena sänkningen. Och en vanlig konventionell strypattack. Slag i ryggen. Det är nacken, man blir. Frank försökte med några fjötsmällar, men det blev inga av med det. Ja, vänta på att skicka med. Där ja! Oj! Han plockar upp han på returen. Ja, det var ju nästan en powerbomb skulle jag säga. Där är han! Där har vi den här bryggan igen, ja. Och där är det klart. Var det klart? Nej. Nej, men den har han avslutat sina matcher på förut. Tuff gubbe. Vi ser om han har en annorlunda avslutning. En punkkrossare nu, va? Nej. Snyggt! Nu är han klar, du. Han är död. Bra fight, och jag vågar påstå att det där var hans tuffaste motstånd hittills som vi har sett. Ja, och så gjorde han en annorlunda avslutning här också. Precis, han körde sin vanliga specialare men fick inte totalt död på han. Och då bara vände han om och gjorde ett annat grepp för att visa att han kan variera sig. Men det är där jag tror han ska torska. Men då skickar han in honom, tar han på fart, plockar och snurrar runt. Härligt. Och sen är det avslutningen vi får se nu. Där, ja, det är det avslutningen, ja. Snurrar upp gubben, rinn runt, låsa, plocka upp spiran. Frank Anderssons tredje fight, en klar seger mot Sergeant Buddy Lee Parker i en hård, kraftfull match. Sergeant Buddy Lee Parker, snyggt paketerad, men en hård fight. Mycket imponerad av Frank där, som gör suplex på suplex hela tiden. Men en bra motståndare här. Mycket bra motståndare också, ja. Vad säger Frank? Jo, han var ju den klart hårdaste jag mött hittills då. Och, Jag tycker han var den klart skickligaste också. Ja, han var duktig. Och, men vi kan säga lite tuff och raff. Och, men mycket duktig brottare. Ja. Men jag gillar när de är lite fysiska också. Precis, och kan ge igen lite. Ja, det. Och standarden på dina fighter regleras också av standarden på dina motståndare. Ja, det tar ju alltid två. Inga skador i den fighten? Nej, inte någon märkvärdig, men du är alltid lite mör efteråt, för det är hårt i golvet. Ja, vi ska gå över till arenan igen och vi ska få se Johnny B. Badd som är good. Över till arenan.
Ja, det är alltså Rip Rogers mot Johnny B. Bad. Och honom såg vi förra veckan, Bruno. Vi var impade av den gubben. Ja, vi var impade. Det är en väldigt bra brottare det här. Han hade någon head scissors som var ganska imponerande. Han avslutade med någon kyssgrej där, eller ja, örfil. Nej, örfil. Det var inte mycket att ha, men däremot det han hade innan var fantastisk grej. Ja, han är bra och han är good guy då, även fast han heter Johnny B. Bad. Vad är det han håller på att skjuta med där, Frank? Ja, det är... Någon konfettiapparat eller? Ja, det är bara papper. Han hade dollarsedlar förut, men det blev slagsmål på läktaren när vi skjuter med det. Ja, men det verkar vara en och annan dollarsedel inplacerad den där ändå. Ja, det är möjligt att det kanske är. Och den här Rip... Oh, vad är det här, Frank? Ja. Och det är Badding, men det förstod jag att det var ju... Men det här, nu måste vi nästan börja sända vid midnatt och 20 års åldersgräns. Vad är det där för gubbe, va? Vilken ultraslämmig typ. Frank, har några kommentarer till den här gubben, va? Ja, han har varit många år i New York då, det är det jag kan säga. Det var inte San Francisco då, är du säker på det? Vad en riktig typ. Bruno, vad vet vi om honom? Har vi någon polisregister på den här Rip Rogers här? Ska han? Ja, han är bad, ja. Rip Rogers är bad, ja. Right. Jag har väl i och för sig hört lite grann utav Frank här som man inte vågar berätta nu, men... Nej. Det är väl inget positivt som Frank har att säga om honom? Nej, inte så mycket. Han har ju varit med i många år då. Han är inte så jättedålig brottare. Men, det är han inte. Nej. Han var uppe på topp någon gång? Nej, men ska vi se här. Jag tror att Johnny har fått nog utav det där. Ja, du tror det? Ja. Han har tröttnat nu, ja. In med den där slämpåsen och så ner i backen med han. Och där är en doja i facet. Ja. Nu börjar dagen bli sadistisk. Och Rip Rogers. Yeah! En backdrop. Sänd han hem till San Francisco. Ja, där hör han hemma. Ja. Och be bad. Upp. Oj, men vad väntar han på där? Och flippar över den? Ja, Rip Rogers försökte sig på en backdrop där. Han ville ha fart på... Ja, det är redan slut förresten. Härligt. Han ville ha fart på Johnny B. Bad för att kunna kasta upp honom. Hörru du, Franka, men här Rip Rogers är alltså en ganska hyfsad brottare. Ja, det kan man ta ifrån honom, men det är hans läggning han gillar. Ja. Den enda läggning vi diggade med honom, det var när Johnny B. Bad la i backen där. Men det är ju... Och där såg vi The Kiss That Don't Miss. Johnny B. Bad vill vi se massor med mer av. Rip Rogers ner i en sopsäck och Return for a Never. Nya gubbar ramlar in hela tiden. Nu är det dags för The Patriot mot Nasty Ned. Bruno? Ja, The Patriot är en kille som jag inte har sett någonting. Och Nasty Ned har jag heller inte sett någonting och det tror jag inte att jag är så ledsen för. Vågar vi chansa på att det var Nasty Ned som stod i ringen där och såg nasty ut? Det stämmer, ja. The Patriot, förhoppningsvis är han inte ens när som ställer sig över ordet USA bara. Nej, The Patriot är ju, kommer ifrån en annan organisation som heter The Global förut och som gick... Ja, som, välbyggd gubbe! Ja, han är vältränad och ganska duktig brottare också. Han var världsmästare för den andra organisationen som blev utan pengar då. Och då hyrde WCW honom och några andra, bland annat Max Payne då. Som... Men du, jag börjar bli orolig här. Först den här ultraslämmiga Rip Rogers och så kollar man på svidningen på Nasty Ned, vet du. Hörru du, med mycket leder och nitar och grejer. Det verkar vara att de har kört ett busslast med gubbar från San Francisco. Vet du något om brottningen här, Frank? På någon av de här gubbarna? Inte så mycket, men i Patriot är lite styrkebrottare då. Ja. Inte så jättemycket teknik, men han är bra. Han är inte dålig. Nasty Ned, kan vi säga att han är någon mer framstående av halvloserna, eller är det ren bam? Nej, han är inte så tokig heller. Nej. Och han är liksom bad guy. Men han har en profil, det är inte bara en sån som får glida upp och torska alltså. Nej, jag har sett han vinna några matcher också. Bruno, har vi något på listan här på någon av de här? Nej, så pass högt rankade är de inte. Menar du att i Patriots fall är det att han är för färsk eller?
Ja, jag tror inte han har kommit upp i den absoluta toppen än. Och det här när de kör med mask då, det gör att de får så... De känns så... Ja, de får ingen personlighet. Nej, de får ingen riktig personlighet då. Frank, har du någon speciell orsak till att han kör med mask? Att de kan kliva på vilken identitet som helst sen, eller? Nej, det grejen är att... Det blir väl frågan om senare att när han möter top bad guys då, att de ska riva av masken. Ja, det där maskeringen och då... Ja. Och sen efter det kör han inte med mask då? Nej, sen blir han namnet och The Patriot och så facet då. Men jag måste säga, om jag tittar här, han är kraftfull, men jag tycker Nasty Ned definitivt inte är någon dålig brottare. Nej, han är nästan bättre brottare. Ja, det tycker jag också. Han går med bra, han jobbar bra, han gör mycket för den här matchen, Frank. Det är sådana grejer jag snackade om förut, och det där vet du bättre än någon. Att en full Nelson har vi. Ja, men en sån som Nasty Ned, han gör mycket här för The Patriot alltså. Ja, han var en bad guy som kunde spela lite grann. Ja, och ja, brottas också. Vad säger du, Frankan? Jo, han gjorde ett bra intryck. Ja. Jag har ju sett han förut då, men som sagt... Nej, jag tyckte att man missade det här ibland, men jag tyckte Nasty Ned brottades bra. Patriot mycket kraftfullt, men lite profillöst kanske. Ja, det är lite, vi kan säga, de här stora kropparna som typ Lex Luger och sånt. Ja. De har lite problem med rörligheten och smidigheten. Och... Det blir stationär brottning. Ja, det blir lite mycket sånt. Alltså... The Patriot krossar Nasty Ned, men Nasty Ned gjorde också en mycket bra fight. Vi tar en kort paus och vi är strax tillbaka. Dags för en spännande debut. Vi har Terra Rising mot Brad Bone. Rossig gubbe där. Brady Bone heter han, ja. Vet vi något om honom, Frank? Ja, jag har ju sett han då i några matcher. En välbyggd kille och inte alls så tokig, men jag vet inte hur mycket erfarenhet han har då. Men, det här tycker jag ser ut som någon slags jättebaby. Jag menar i facet, han kan inte vara så gammal den här gubben. Han är 27. Jaså, han är så gammal. Ja, 27-28 år. Men han möter... Brady Bone är en mycket skicklig brottare. Ja, det var honom jag snackade om förut. Om du visste något om den gubben. Ja, han är inte så lång. Nej, men han är engelsk då, men har jobbat mycket i Japan. Du kommer få se, han har en speciell stil. Vi kan väl säga det att de som är engelsmän, de är ofta alltså så genomskickliga brottningsmässigt, Frank. De har ju aldrig byggt upp det speciellt mycket på gimmick i England, utan mycket brottning. Och det här får vi räkna med att den här Terra Rising är något precis på gång. Men han är, du säger att han är lite babyface där, men han är alltså bad guy den här killen. Ja. Jo, men jag tänkte typ med... Oj, där snackade om det där med genuin brottningskunnande. Jag tror vi har lite av en 1-2-3 kid-gubbe här. Ja, han är väldigt tekniskt bra. Han har bara liksom storleken emot sig. Ja. Han är lite liten, men snabb då. Oj, vilken gubbe. Oj, du, vad säger du om den här gubben? Ja... Jag skulle vilja se, hade Lillragan varit lika... Oj, då åkte han på någon nackknäckare. En 360 där. Ja, han fladdrar runt 360 grader. Han är väl lite, han är antagligen mindre än vad Lillragan är, den här killen. Och betydligt bättre. Börjar snacka ner Lillragan nu än du? Ja, ingen mer där. Vill du säga att den här är lika bra som Lillragan? Nästan. Vi ska se, kolla. Oj, vilken höjd! Och där har vi Frankan, där är det väl armbågar och knän som får någon gång. Ja, det... Och här hänger han upp, den här lilla stackaren. Men nu är det väl på väg att... Oj, men jag tror att han får se upp med Brady Bone i alla fall. Babyface, Terra Rising. Han är ingen babyface. Han lyckas aldrig se riktigt ond ut. Nej, han har lite babyface, vet du. Men han kan vara sån här babysadist också. Ska han upp, han är stående här nu. Ja? Det blir någon suplex här. Ja, men det är inte sån här när de är uppe... En standing, ja. Kolla där på Brady, han ryggar upp den där själv. Frank, jag såg det där. Terra hade inte riktigt koll på det där, men han Brady Bone, han riggade upp den där själv. Oj. Ja, det ser ut som det är snart över här. Brady Bone får ta mycket spänn, men jag har impat den där gubben snabb och jobbar högt. Och det har inte varit liv mot ett mål. Aj, snyggt! Snyggt har han luggat den där gubben. Du kan få in först en spinning kick och sen har han kört några sidekicks då. Och han är ända uppe i pallen på den här
terrorizing och spöa upp han. Vad ska jag nu då? Ska jag ner och... Oj! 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 Ja, jag sa att han var duktig. Han är... Frank, kan man säga om det här? Och du... Nu ska vi se... Moonsault! Nej, han missade, men det var han gjorde en moonsault. Oj, oj, oj. Men den här förra grejen, Frank. Ja, snyggt. Och Bruno, det där måste jag säga, det här är en av våra favoritgubbar, Brady Boone. Och där, men det där åker han på en crush-grej där. En crush, jo det brukar jag göra. En 360-graders backbreaker. Ja, nu är det färdigt. Jag är fortfarande mycket imponerad av Brady Boone. Men här åker han in i något tortyrgrepp. Ja, det är en Indian deathlock. Indian deathlock? Vad är det som är indianskt med den här? Och så gör han en reverse på den. Inte vet jag vad det är för något indianskt med den, men den kallas så i alla fall. Ja, det är så mycket. Det var antagligen någon av de här Native Americans som börjar med en sån. Jaha, nu ska jag bara ljuga. Frankan, vad säger man om fighten? Terra impar ju ändå hyfsat, framförallt med avslutningen. Ja, jag tycker att det var en bra match totalt. Och bägge två tycker jag gjorde en väldigt bra insats. Brady Boone, mycket imponerad av honom. Ja, underhållande. Och där som jag sa, där riggar han själv upp den där suplexen. Men får vi se Boone's grej? Nej, det får vi inte. The Indian Deathlock. Och Frank, det här är alltså smärtsamma grejer. Han ger upp den. Ja, det är en submission då som kallas för, och då ger man upp. Vi dundrar direkt över till nästa fight. Och det är alltså Barry Darso mot John Stevens. Och här har du lite... Ja, för oss som har kollat på WWF förut då, så är alltså Barry Darso och Repo Man samma kille. Det är han i röda brallorna det. Det är han i röda brallor, ja. Det var han som var Repo Man förut, smög omkring med den här boxerlinjen med krok och snodde bilar från de andra. Och ett tag var en toppgubb i WWF. Men... Ja, när han var med i Demolition, då körde han ju som Smash. Och då hade han smink i ansiktet. Ja, då körde han ihop med Crash, va? Var det inte? Ja, ihop med Crash, ja. Och det är alltså första gången som han kört under sitt eget namn, jag vet. Ja, det här är ju en liten testmatch för honom under sitt eget namn då, för WCW. Så att, ja, han är färsk tillbaka nu alltså. Ja, så att efter den här matchen har jag inte sett honom, men jag tror att de letar en gimmick åt honom. Ja, ja. En bad guy gimmick. Ja, han körde ju ett tag den här Repo Man och det funkar bra, men efter ett halvår var den uttjatad. Men ett tag var det ju en toppen grej. Faktum är att det här är absolut ingen dålig brottare. Nej, han är bra brottare. Och Demolition var ju bra tag team då. De var ju världsmästare före Legion of Doom då, eller Road Warriors. Ja, då är trefalliga världsmästare i WWF. Ja. Men Frank, jobbas det på honom som att hitta en tag team partner eller jobbas det för att få fram en bara en profil för honom att jobba solo? Nej, jag tror det är en profil då. Jag vet inte om det går med hans eget namn, det är möjligt också, men... Ja, det är inte så intressant med just Barry Darso, det säger inte så mycket. Nej. Och han är bra på att lira sadistisk också. Han har ju den där grejen sen han var Reaperman också, och jobbar in sig på en kroppsdel och håller på att trampa på den hela tiden. Jo, men å andra sidan så tycker jag att det är riktigt, för varför ska man ändra och växla, ursäkta? Nej, det finns ingen anledning, jag bara talar om vilken style han har. Jo, men nej, han är skicklig. Jag har alltid varit imponerad av hans rutin. Alltid flyt i sin brottning, gör nästan aldrig några missar. Och han hängt upp han i, det är nästan en backhammer där var det ett tag. Han har ju någon brytning av något slag där. Alltså en Irish whip in i öronen. Vad hette liran han mötte, Bruno? John Stevens. John Stevens. Ja, en dropkickare från John Stevens. Och... ett höftkast. Frankan, vi säger höftkast, men det är nästan ett nack det där om man ska snacka om brottningar. Ja, men det är underarmen och det kallas för hip toss då på engelska. Men det är höftkast då. Det är ett vanligt vilket romerskt höftkast. Ja. Jag tycker han hamnar någonstans mellan höft och nackfinger det kanske. Är det en DDT på väg kanske? Nej, en suplex är nog. Ja. Och där så lät han tagit rekorna. Men det... Oj, vad gör han där? Han stöter framåt alltså. Ja, han drar fram han på ansiktet. Han löggar han att han ska gå bakåt då och... Ja, det blir ju samma effekt nästan som en DDT, men... Han gick ner på näsan där då. Barry Darso har alltså vunnit.
Men jag tycker inte det var en sån här jätteimponerande match då. Nej, det var det definitivt inte. Han gjorde ett gott hantverk, men det var det gnistrade inga om fighten. Det var inga agerande övrigt. Nej. Här kanske vi kan få mer grejer. Ja, nu ska vi se den mest hatade i hela WCW. Alltså Vader. Ja, men grejen är att jag har sett Vader ända sedan jag var i Japan. Och han är... alltså, han var i Japan och körde samtidigt med det. Ja, han var stor stjärna där. Och han är väldigt duktig för sin storlek och han är rörlig. Han har hårda slag. Han lägger verkligen in sina punchar. Ja. Han väger alltså 205 pannor. Och vad är han? 1,95? 2 meter? Eller? Ja, kan han vara 1,90? Men han är otroligt... Han är alltså mycket rörlig. Ja, mycket... han är uppe i reporna och gör moonsaults och alltihop. Det är imponerande att se. Men han är brutal brottare. Men du har inte mött honom någon gång ännu? Nej, det lär väl dröja. Men, ja, han är absolut toppgubbe på bergsidan. Ja. Det är Bruno PJ Walker, känner vi igen. Ja, det var den här killen som fick spöa IRS. När Razor Ramon kom in och stödde honom. Ja, just det. Han slog IRS, Irving Shyster. Nu kanske vi inte får se så imponerande brottning till Vader här, för att det krävs lite bättre motstånd. Frankan, vad är det där för slämmig typ i röda? Nej, Harley Race då, som är hans manager. Harley Race har ju varit mästare i WCW förut. Ja, han är sjufaldig världsmästare. Oj. Så att, men Vader är väl säkerligen lika mycket världsmästare han. Men han har brottat så mycket i Japan då, det är där han tagit alltså, sina titlar. Han har varit världsmästare flera gånger. Ja. Nu ska vi se här nu bara när han ger sig iväg här. 205 pannor är på gång här. Oj, och han låg rakt ut där, Frankan. Ja, nu. Och sen mjukar han upp med ett par små snärtingar i facet på linan. Är det en powerbomb på vägen? Ja, den här är grym. Oj, oj, oj. Och så avslutningen. Väldigt arrogant. Ja, men... Och Vader kan vi säga, det är som vi får se i flera VM-fighter. Ja, det får vi göra. Och grejen är att han är svår att rå på då. Ja. Det går. Det är folk som har gjort det förut. Men ja, kolla här nu. Och han ligger rakt ut. Men Frank, vad jag har förstått så fick vi ändå inte se allt av vad den här killen kan idag. Utan han kan ännu mer akrobatiska grejer. Ja, men det är bara att fortsätta titta på TV3 varje lördag så får man snart veta. Jo, men jag menar, vi har ju skryt upp här, men det här var bra. Men han är alltså, han kan göra moonsaults och rubbet alltså. Ja, han har ett brett register. Och det är alltså toppbäddingen Vader. Vader, big man, big match at Spring Stampede, Harley Race. Your man Vader is going to be locking up with the boss. You may call him the boss, the people may call him the boss, but he's a buck private, and this is a general. When it comes to the mean, head on, face to face, boss. You cost this man what he wanted more than anything else on earth. It's payday, boy, because no one here recognizes you as the boss. It's boy, Mean Gene. That's right, you fat head redneck. I'm going to treat you just like a boy, just like all the other normal-sized wrestlers, all the little tiny wrestlers where I break their bones and I break their back and I put them in Vader, you paying attention out there? You know something? I've listened to that garbage come out of your mouth for the last time. You know, I've known guys like you all my life, Vader. I used to carry a little kid around in a hall when I was going to school because he needed protection from big bullies. Just like you, Vader. Well, I'm here to challenge you. You want to break somebody's bones, Vader? Why don't you break mine? Because I know what pain's all about. We don't need... Hey, I'm not hard to find. Take a look at 6'5", 452 pounds. That pain, you want some of it? You ain't big enough
You ain't man enough to get in a square circle with the man, brother. Get ready to pay homage to the man. All right, Vader. Saying he is the man, Max Payne begs to differ. He would love to have this big 452-pounder next week right here. If that match can be made, we'll pass it along to you. Stay tuned. We're going to be back with more WCW Worldwide. Dags för en tag team fight. Bruno presenterar grabbarna. Ja, vi ska få se Arn Anderson. Honom såg vi förra veckan då. Och idag ska han köra tag team mot med Eric Watts. Och de ska få möta The Southern Posse. Det är alltså Arn Anderson, The Enforcer, AA. Och han är god. Frank, vet du något om de andra grabbarna, The Southern Posse? Ja, jag har ju sett dem. De är inte så där jättemärkvärdiga, men Arne Andersson har ju pratat om förut och han är duktig. Erik Watts är lite spinkig då, men är ganska duktig brottare. Jag hörde att Erik Watts var en sån som rankades upp oss förut bara för att hans farsa Bill Watts var en av de som bestämde förut. Ja. Han har ju blivit bortkopplad nu, men... Ja, men det är lite sant också. Det är ju lite politik inblandad där. Och det är samma med Ole Andersson och Brian Andersson. Men... Erik Watts, du menar att det är ingen riktig toppgubbe alltså? Nej, men han är inte dålig heller och de har ju inte direkt, ja, de har ju slutat pusha kanske mot absoluta toppen, ja. Men han är ju kvar och... Han ligger i mellanskiktet. Ja. De här Southern Posse, det är ett tag team, det är ingen de bara satt ihop för tillfället utan... Nej, det är ett tag team. Men det är ju ett lik tag team egentligen då. Ja, det är... De hör ju inte till de 6-7 bästa tag teamen. Oj, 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 Erik Watts, det är en bra serie. Först en dropkick där som satt högt och sen ett bra armspring runt den. Frankan, det är ingen dålig brottare när Erik Watts. Nej, det sa jag inte. Nej, det var ju bara det att han rankades uppåt mot titelmatcher för ett tag sedan när hans farsa var den som höll i det. Okej. Och sen fick han dagen då och då är inte han lika... Men här kommer en teknisk grabb som jag gillar. Runt där, torterar armen. Ja, både axeln och handleden här. Det är handleden så. Och där åker underarmen. Och det här är legala grepp, Frank. Ja, Men måste han inte släppa där, för han håller ju repen där. Jo, han släpper i tid. Domaren håller på att räkna på honom. Tjena. Jag gillar honom. Han är... Men du, de här Southern Posse, det är ett par riktiga yellow-paketer. Ser ut som Aladobe. Ja, de möter ju bättre motståndare. Jo, men de ser ut som en Aladobe på bröstkorgen. Och där, och det är en tortyrare där alltså. Ja, det är armbågen och axeln där som får stryk. STF ropar de efter. Det är någon avslutning från Erik Watts, har jag fattat det som. Men vad betyder det? STF, vet du det, Frank? Nej, det vet jag faktiskt inte. Oj, snyggt! Roterar bra. Och nu gör han en ny tecken här. Att nu ska han bara in och släcka den här delen. Och den andra, han har knappt varit inne i den här Southern Posse. Men han åker ut igen. Och det var sån STF han utförde där. Ja, men vad är det då? Jag vet inte det, jag ska ta reda på det, vad det betyder det, STF, tills nästa gång han brottas i alla fall. Bra, Bruno, du kan veta. Men Erik Watts gjorde alltså en STF, vad det nu är. Och Arn Anderson langar ut den andra då i Southern Posse. Det står STF på brallan också, men det där ska Bruno reda ut senare. Och den andra gled in, men det skickar Arn Anderson ut. Så att Arn Anderson och Erik Watts släckte de här yellowklumparna Southern Posse. Då har vi en match som är resultatet av förra veckans sista match, Bruno. Ja, det var alltså en titelmatch här. The TV Championship på spel. Och du utmanar en Flying Brian. Flying Brian Pillman. En mycket bra brottare som gör mycket höga saker. Höga dropkicks och flyger gärna från repen. Och han möter mästaren. Mästaren som alltså är Lord Steven Regal. Med sin manager Sir William som verkar vara en riktig mes. Frankan, vi såg de här grabbarna förra veckan. Två bra brottare. Ja, det är det. Men de är ju bra på olika sätt då. Du var jävligt impad av Lord Regal. Ja, jag är det för att han har en speciell stil då som jag gillar. Han är...
tekniskt nästan fulländad och kan verkligen mycket wrestling. Och det ja, jag tyckte han var bra i grepp allt, men jag tyckte inte han var så spektakulär. Men det kanske bara var då. Ja, han har en stil, men han är svårbrottad. Och, ja, och grejen är att... för han är så pass kunnig och det är svårt för många att hänga med. Men jag skulle inte ha någonting emot att möta honom. Nej, för det är med en sån bra motståndare då... Då blir man bra själv också. Flying Brian, honom såg vi också. Han gör själv för namnet Flying Brian. Ja, han är mycket duktig. Och höga dropkicks och dyk från repen. Närbilder, tack. En sån här, det gick inte. Ja. Bruno, vad gissar du på här? Ja, jag vet ju inte hur ofta de byter bältena egentligen i WCW. Men nej, jag tror inte. Vi får ett titelbyte här. Frank, det här bältet, TV-mästaren, hur pass högt rankas det jämförelsevis? Ja, det är väl jämförbart med Intercontinental Champion. Aha. I WWF då. Men om du jämför det med, de har US Champion också. Vilket är högst ut det? TV Champion eller US Champion? Ja, jag tror att US Champion är högre. Och sen har du då World Heavyweight Champion. Ja, det är Rick Rhodes eget bälte, det rankar jag inte alls. Nej, för nej. Att det är hans bälte, det får han ta med sig i graven, tror jag. För men, det är ingen som vill ha. Nej, precis. Det... Alltså, riskerar han det bältet ibland då, eller? Det går han bara omkring och bär på själv. Ja. Nej, det är ett bälte som fanns till den 1 september i fjol. Jaha, Rick Rhodes då NWA försvann ifrån WCW. Det är alltså Lord Regal, eller Regal, som är mästaren. Och Flying Brian i de svarta brallorna med stjärnan i häcken, det är han som är utmanaren. Titta vad enkelt. Se vad... Ja, det... Ja, där ja! Snyggt! Snyggt. Jag förstår varför jag säger att han är duktig. Han är... Jag förstår ju att du som yrkesman här, Frank... vet lite mer än, eller självklart mycket mer än oss, vad som är svårt och vad som är lätt. Och du menar att han går med och gör bra grejer hela tiden? Allt han gör det enkelt. Ja. Liksom det måste man respektera. Ja. Skickligt, bra genomfört. Men han mötte en bra kille också. Ja, han lyckas få publiken att tycka illa om honom, men ändå så har han inte den här riktiga glimten, tycker jag inte. Nej, men han spelar inte så mycket mer, utan han lyckas se ondskefull ut hela tiden. Ja, och så har han ju då sina kommentarer på intervjuer. England är ju liksom överallt annat på jorden då. Jo, men han agerar väl inte så mycket fulvärding annars, va? Men, ja, han kanske är ringen med sina grepp, men jag menar... Han var ju babyface först, men det sålde inte så bra. Ja, alltså, han var en goding alltså. Ja. Alla vet att han är duktig och han och de vet att han inte behöver fuska ibland, men han gör det ändå bara för att göra publiken upprättad. Men vi ska se här, jag tar Brunos lista här för att kolla de mest hatade, alltså ofta mina favoritjobbar. Och då ser vi att han ligger fyra här på sista listan. Och ja, det är hård konkurrens då. Det är Vader först och sen Rick Rude och sen Steve Austin och sen... Men Flying Brian, han är inte med allt på min lista. Han har ju lyckats komma in på tredje plats. Ja, det är han, ja, just det. Så det här är ju två toppgubbar utav de 10 då, va? Och runt där! Snyggt! Där sitter han! Nej. Ja, det var en väldig serie de hade här. Ja, det är en fin brottning och så vet jag. Har Flying Brian Pillman haft bältet förut, det här bältet? Jag undrar om inte de var tag team. Det kan Bruno bättre än mig det där, för jag... Bruno? Alltså, ja, jag är lite osäker. Jag har inte lärt mig bältena riktigt än, men... Brian Pillman har säkerligen varit tag team champion. Det tror jag han har varit. Är det hans absoluta specialitet, tag team? Ja, han och Steve Austin var ju... De körde med tag team mycket då, i början. Aj, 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 Frankan! Ja, det är bra. Bra teknisk blottning. Ja, det är bra från båda två där. Ja. Både Flying Brian men också Regals spin där. Ja, vad snyggt. Det där krävs mycket skicklighet för att genomföra. Ja, nu har jag kollat upp det. Han har varit tag team världsmästare i 5 månader i alla fall. I början av 93. Ja, Brian Pillman.
Wayne Bryan har varit tag team världsmästare i 5 månader. Det kanske visar sig också. Vi har inte sett någonting av dem än, men det är alltså Nasty Boys som är tag team champions. Jaha. I WCW för tillfället. Och det är gamla polare till oss, eller framförallt de bruna, han diggar ju dem. Och de är tag team världsmästare i WCW, så de får vi strax se. Inte idag, men... De kommer säkerligen snart. Kommer säkerligen, precis. Och de har väl ungefär samma style som de hade i WWF där. Ja, ja. Ja, den är identisk. De är lika nasty. Nu är jag nästan inne i en submission, Frank. Ja, det där är... Då har jag... Men om man tar det repet där då? Ja, han når inte. Nähä. USA, men är det någon nationalistisk variant där? Att... Ja, just det. Ja, han är från Blackpool. Där, han har ju taggat upp... Eller han har ju sörjat upp England där. Så han dessutom förtalar Amerika då? Ja, ja, det gör han. Han nästan skäms att behöva vara här och brottas. Ja, ja. Och just det där för nationalism och även de som är emot Amerika, det tänder publiken mycket för. Ja, de är väldigt patriotiska här. Ja. Så. Men här vill ju, ja, nästan alla i publiken antagligen att Flying Brian ska vinna. Ja, men nu har de problem här och nu kommer säkert Steve Rigger och vara på en här ett tag. Slår han bakåt eller är det en... Ja, då började han inne. Jag tror det var någon sån här big splash-variant, eller... Han tog sig ur den. Adam... Aj, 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 en hacksisters var det. Ja. Fast ja. Han misslyckades lite grann. Han fick honom i alla fall att lyfta. Ja, ja, men Regal... Han lyckade inte hålla honom. Men Regal där, han är... Jag måste hålla med Frankan. Det är en riktig yrkesman. Riktig yrkesman. En med färgsätt, Slaskos, Regal på fyllan. I väg där, plocka upp. En hög clothesline. Och var det Lordens butler där som blev golvad? Sir William. Ja. Men där åker han över repen. Ja, men han fick behålla bältet då. Ja, just det, för att han förlorar matchen på den grejen. Han blir alltså diskad när han kastar ut honom över toppen där. Ja. Och det är en WCW-regel. Och där, ja, han får paraplyt i nacken. Och det här är ju bara för att förstärka upplägget då, så att det blir returmatcher, mer matcher. Frankan, det här är alltså en garanti för att det blir en fight till då. Ja, det är så. Fick han in en piledriver där på honom? Vi får reda ut allt det här i studion. Ja, Flying Brian, han fladdrar över repen där, men här krävs det förklaringar och då måste jag kasta mig direkt på Bruno. Ja, det är så att WCW, de har en extra regel kanske man kan säga då. När du kastar ut någon över topprepet, då blir du diskad. Så var det inte i WWF, men så är det i WCW. Det finns en och annan regel som kanske skiljer sig. Så att han langar ut, skulle det vara en avsikt? Det gjorde han säkerligen avsiktligt, för då får han behålla bältet. Han blir diskad, förlorar matchen, men behåller titeln. Vad säger man fight med övrigt? Ja, bra match. Det är två av de bästa brottarna vi har här i WCW. Och Frank, jag vill fråga dig en sak. Du hade en ny grabbe där, Terra Rising. Har du något på honom? Vet du något om honom? Ja, jag har träffat honom och jag tränade lite också. Och... Så lång ut? Nej, ingen grepp. Han var över 2 meter. Nej, han är aningen. Nu har jag sett mig längre än mig bara. Men, han var en kort motståndare. Ja, men han är ganska duktig och han är ganska ny. Jag har varit inne ungefär samma tid då. Så att, han kommer få se mycket av i framtiden. Var är han från början? Bodybuilder, fotboll eller någonting? Eller bara upptränare? Bakgrunden känner jag inte till, men han har hållit på att brottas ganska länge i alla fall. Ja. Och det, men nu har vi en bra fighter på gång här då. I nästa match, Bobby Walker. Ja, Bobby känner jag inte till så väl, men... Jag har hört lyckas som att han inte är så rolig att brottas med. Vi får se. Ja, alltså, Frankan är en ny fight mot Bobby Walker. Och jag är övertygad om att Walker kommer bli demolerad efter ett par high-flying-kast. Över till arenan! Ja, ännu en Frank-fight och vi följer med spänning Franks karriär. Vem möter han nu, Bruno? Nu ska han få möta Bobby Walker. Och Frank håller på att presentera sig för publiken och det är alltså hans fjärde fight på kort tid. Inte fullt så kort tid som vi får se dem, utan vi har ju fått dem inspelade de här. Sen ska vi även få live-fighter och sen kommer det ju bli intervjuer också med Frank senare för att han ska kunna presentera sig för den amerikanska publiken. Walker är en badding. Ser ut att vara en massiv gubbe, Bruno.
Ja, han ser ut att vara lite rostig, ja. Bra armar. Förmodligen en gammal fristilsbrottare, för de har typiskt den här stylen. Amatörfristilsbrottare, ner på golv och dyker efter benen. Får tag i ett ben där. Ja, han får runt honom där. Ja, han fick runt honom en grej där, Franka, men... där inne, nu börjar det se ut som grek-rombrottning nästan. Han rullar gubben. Frank ser lite konfunderad ut. Han var ganska tuff gubbe, framförallt stark. Och som sagt, ja, förmodligen en brottningskarriär bakom sig. Runt. Ja, han får inte... Och så ja, med benet, ja, just det. Han... Och så nyper han ihop han där. Ja, det var nog lite tidigt i matchen där för att på en sån grej. Där la han armen på repen. Vilket gör att Frank måste släppa upp honom. Inte så där enormt skicklig, men svårbrottad gubbe. Frank vill bjuda in han till kör, ingen krasch på golvet. Nyp nu Frank, slå bakåt, nyp, nyp. Dra han tätt och slå bakåt, yeah! Så ja. Han kämpar emot allt han kunde den här gubben. Han ville inte gå med, men till slut var han tvungen att gå med. Oj, där är en snygg. Bruno, vad var det där? Jag vet inte, det var något special. Frank har ju väldigt mycket grejer som jag inte har sett förut faktiskt. Ja, och det är positivt. När det kommer en kille och får in massa nya grepp. Eller massa nya grepp, men en del nya grepp och varvar upp dem. Ja, han har mycket nya vinklar på dem. Men den här Bobby Walker, han vill inte... absolut inte torska den här fighten. Och det såg vi när Frank slog han bakåt. Han nöp med allt han hade för att hålla emot. Nu har han ett bra lås på Frank där. Runt, häva upp det greppet, runt, själv nypa upp han. Kan vi få se han slå runt? Kan vi få se han slå runt? Han har en hammerlock in i alla fall. Åker på en armbåge där. Close line, en short close line. Ingenting Frank kan ska hålla på med den här närkampen mot närkampen. Nej, den här gubben måste han mosa. Runt, plocka upp han. Upp. Var han klar där? Nej. Hård fight. Jag tycker inte han är så brottningsskicklig den här gubben, men han är stenhård. Ah! Så, där har vi bryggan. Där nej, satt. Nej. Han sparkar ur den. Men vi har sett han förut. Går de på den en gång, då är det inte mycket luft kvar. Ja, nu har vi den här grejen som han avslutar. Bak. Nej. Det där är lite Tatanka-variant. Det var full wasteland. Men han vann på den. Frank ville fortsätta där. Han var inte nöjd med Bobby Walker. Walker var en tuff gubbe, men han var inte så brottningsskicklig. Och Frank fick kämpa hårt där. Ska jag se om vi får se avslutningen i repris. Där plockar han upp han. Ja, nej, nu, det här är, där, åh, det är, den det är som, bryggan där. Det är där han sänker han egentligen. Det här är bara en avrundning sen. Då har han redan torpederat Bobby Walker. Tuff fight, men enligt min mening mest tuff därför att Bobby Walker var ingen speciellt skicklig motståndare. Nej, han var inte så skicklig och han, vi brukar kalla honom för sack of potato på engelska, sack potatis. Han var tung att lyfta, han väger inte mer än kanske 110 kilo, men han... Varför släpper de upp en sån grubb? Jag tycker han var dåligt tajman. Ja, nej, men han är ganska grön då, så att jag tror inte han har så lång framtid. Men bra att möta en sån gubbe där du får verkligen ligga i och bära och dundra. Ja, det är nyttigt att lära sig. Alla motståndare är bra och sämre. Så jo, men jag menar den här gubben till exempel. Och slå honom vid en 110-115 panne. Och slå honom, han som var tung och seg. Det kan vara lättare att slå en på 160-170 som går med. Ja, det är klart, men... den här killen är, hans pappa var brottare och han jobbar hårt för att bli stjärna själv. Och tycker vi kanske att jag har kommit in lite lätt och kanske... Han vill inte ge bort hur som helst. Så det är alltid men så. Men till slut var han tvungen. Ja, det måste de flesta. Bruno, vad har vi nästa vecka att locka med? Ja, nästa vecka är speciellt intressant att vi ska få en intervju med Hulk Hogan. Så har nyheter om det här vi snackar om, just det, som Bishop sa att han är så här nära. Och så har vi en kanonmatch där vi ska få se Vader, den här stora killen då. Mot Max Payne. En kille på 155-160 kilo ungefär. Och titelmatch? Nej, det är ingen som har någon titel utav de två. Trots allt, det finns hur många titlar som är så ingen utav de två titel. Alltså,
Om en vecka får vi se Vader mot Max Payne. Vi får två Frank-fighter till. Och med Frank i studion. Och vi får se Hulk Hogan och nyheter om honom. Vi syns nästa vecka.